Lagledare Lars Levin för KFFs A-lag. Hur känns det efter en dag som denna? Det känns jättehärligt. Speciellt när vi gör så mycket mål som vi gjort. Vi har ju haft problem med det under hela säsongen tidigare. Så att det känns bra att vi fick känna på det. Vad tror du var den förlösande orsaken? Vem var den viktigaste spelaren på planen? Jag tror det som gör mycket är att vi får 1-0 redan efter en minut. Och Oliver kom ju med ett rätt tunt lag, hade många brott och så vidare. Så att det måste vara tungt för dem när vi har 1-0 så tidigt. Och sen spelar vi bra. Niklas Norgren är ju väldigt kreativ och gör ett fantastiskt jobb tycker jag. Så att jag sätter nog honom som nummer 1 i det här sammanhanget. Ja. Sen har jag lärt mig att det heter Enzima Peter, inte Peter Enzima. Nej, det stämmer inte. Och vad tyckte du om hans spel idag? Ja, det var ju perfekt. Han är ju inne i boxen, han är ju stark där och han gör 3 mål. Det kan man inte begära mer första matchen. Det är jätteduktigt gjort av honom och det är ju okej. Någon av målen var ju rena... Ja, perfekt för honom att göra, men han finns där och han gör målen. Det är viktigt. Jag tyckte han... Ja, förlåt. Nej, fortsätt. Jag tyckte han såg ut som en, både en target player och en goalgetter. Han är ju stark i kroppen och håller ifrån sig spelarna och så vidare. Och, ja, han gjorde en perfekt match rakt igenom på alla sätt och vis. Att, men det är klart... Bollen måste komma in där och det gjorde den idag. Det har ju varit vårt problem hela säsongen annars att få in bollen i boxen och så vidare. Men idag kom den in där och gör mål så det är bra. Nu vet jag att KFF letar efter en ytterligare en målgörare. Men det kan väl du kanske inte säga någonting mer om just nu? Nej. Det har vi ju sagt. Jag har ju sagt och jag har ju skrivit det på programbladet också att vi måste ha någon som gör målen. Och det, vi har ju dominerat många matcher och förlorat 1-0 eller 0-0 och sådana här saker. Så att vi behöver en målskytt. Idag gjorde han 3 mål men man ska inte förringa det. Men det var ett enkelt motstånd idag. Det är annorlunda när vi ska gå på Mötesleit men nu nästa gång det blir inte så enkelt. Nej. Hur ser du på den fortsatta säsongen? Ja, jag förhoppningsvis vet man ju aldrig nu för tiden. Så är det ju, kan det vara helt ändrade förutsättningar när vi börjar hussäsongen med nya spelare i de olika klubbarna och andra spelare och bättre spelare. Så det är väldigt svårt, men det känns som att det blir en rolig säsong det här så att säga. Så att, ja, förhoppningen att vi ska kunna vara med och fightas där uppe. Ja, det hoppas vi allihopa, alla KFF-are. Din egen bakgrund, vad är den? Ja. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Jag har ju hållit på med fotboll i 25-30 år. Jag började med att vara tränare för tjejlag och följde dem under många år med fina framgångar, bland annat final i Gotia Cup och sen... Gick över till pojksidan och var tränare där under några år. Och sen var det någon som frågade mig om jag blev lagledare för 10, 11, 12 år sedan eller vad det är. Och det har jag fortsatt då. Så att, det är på det sättet. Och jag är egentligen så gammal så jag skulle inte fortsätta. Men jag gör det. Jag har ju tagit ett år till alla fall. Vad jag kunde se så gjorde du ett jättebra jobb idag. Du är ett stort stöd för laget. Och än en gång, stort grattis till dig och till laget och till oss alla KFF-are. Tack så mycket.